Så. Blir det Jackson? VTF. Vad är det här för jävla inställning? Filma jag golvet förstås. Det är bra att du filmar lite över det, för det är ett jävla bra riff som man vill ha med en studio diary. Att folk ska jämföras med både skitsystem och Bloodbath. Jag ska låta som Bloodbath, men låta det skitsystem. Det här dispyter. Ja. Det var nice. Ja. Första tagningen. Ja, rent. Ja, alltså det här kanske bra. Det här. Bra ställe. Harley Benton. Ja, och så ska vi ta lite. Och så har vi ju. Vad är det då? Ska lägga tyme bredvid för att se för skalo. Nej, jag plekot är det framför dig. Lill så fan, och är du giftig? Fan. Nej. Nå ja, nå nå. Nå nu. Vad har vi här? Nu ska vi kok. Ja, ska det. Nu är man fläskisar igenom. Hallå, mitt idé. Jo. Vad har vi? Är det mitt jommas idé? Blomkål och hackar. Kolla, det här är stora petar. Ja, tjock. Jag brukar vara så. Nu ska vi ha kaffe. Rorejt. Och vet du bacon? Jaja. Blir det ägg också? Ja, blir det ägg också. Jag tänkte att jag ska pippa vanligt eller att jag ska upp i trappan, men ner i trapporna så här. Jo, för då måste du sträck på det sin och drag. Ska jag kaka?
Han säger att han har pipet i benet här, det är pojk. Nåja, lycka till! Snart var vi ju i. Satana! Att tryck på han, det stämmer, Tana. Eller vänt. Ja, okej, okay, vi. Ja, ja. Ta. Ja. Perfekt. Så.